Det var ju lite hett 1994, det här med att det rymde mycket kriminalsjuka människor från vårdanstalter. Sådana som hade mördat folk med en yxa kanske, spärrats in på ett sjukhus och sen bara, jag går och köper en korv och så försvann de. Och det här gjorde att TV4 skickade ut en mycket oroad reporter för att ställa en kriminalvårdsanstaltchef mot väggen. Så här såg det ut. Samtidigt har det idag också blivit känt att även en annan mördare just nu är på rymmen från Säter. Stämmer det att en 27-årig patient rymde härifrån i söndags? Söndag, vilket datum har det varit? Nu får du ursäkta mig. Ja, det måste ha varit för 4 dagar sedan. Söndag, tredje, det kan stämma. Jag vill verkligen poängtera att det där är på riktigt. Det där är från TV4-nyheterna alltså. Men det är verkligen... Hon skulle ju bara sagt att det räcker att uttala mig om. Eller så ska hon väl ha koll på om det har rymt yxmördare från hennes sjukhus den här dagen kanske. Men det kan också vara att det rymde så himla många. Så att det var en för 2 dagar sedan, en för 3... Ja, kanske. Jag tror att första gången man ser det så kan man nästan tro att det är en sketch. Men det är alltså på ett riktigt nyhetsinslag. Jag tycker vi tittar på det en gång till. Det är så himla kort. Stämmer det att en 27-årig patient rymde härifrån i söndags? Söndag, vilket datum har det varit? Nu får du ursäkta mig. Ja, det måste ha varit för 4 dagar sedan. Söndag, tredje, det kan stämma. Det låter som om man får fråga om något annat. Stämmer att du käkade lasagne i söndags? Men hon hade en sån här skön, lite tysk brytning. Det är lite Silvia, va? Ja, exakt. Ja. Blandat med Kristina Skolin, ifall nu är Alexander. Sluta vara så förbannat servil! Men hennes person blir också ett problem för psykvården. Man förstår att folk direkt säger, är det såna där som går runt och låser dörren? Alltså, man vill ju ha något annat, naturligtvis. Men jag kommer ihåg att jag alltid gillade när psyksjuka människor hade rymt. För att det blev följetångar i tidningarna. Jag tyckte det var superspännande. Han har sett med en cykel och en yxa. Allmänheten varnas, håller undan. Ja, kanske det. Det är en bra idé. Men det var så oerhört. Det kändes som att en tornado av oförutsägbarhet drog genom bygden bara. Man visste inte allt vad som skulle hända.